Då så, välkomna till fredagssoffan. Vi hade ute en bild där på Vietnams flagga och vi har besöket av Vietnams ambassadör idag och lite andra tjänstemän ifrån, ja, det är väl någon organisation eller om det är regeringen då, som tittar på hur vi jobbar med återvinning här i Borås stad. Det är väl ett återbesök för vi hade väl iväg några tjänstemän och kommunalråd var nog iväg i Vietnam för en tid sedan. Och i min soffa idag så har jag Marie Karlsson. Och Marie ska ta oss in i bloggvärlden här via någon som heter Sally. Sally på äventyr. Jajamän. Välkommen! Tack. Du jobbar som lärare för klass 2A på Ängelbrektsskolan. Ja. Ja, och så har ni det här med Sally. Berätta, vem är Sally? Sally, hon är en rosa liten ekorre som är köpt på Åhléns. Och hon är ju en så kallad travelbug. Alltså hon reser med hjälp av geocaching. Ja, just det. Det är geocaching som är Ja, själva det är basen för grejen. detta. Ja. Och så har hon, när man är en travelbug så har man en liten bricka runt halsen där det står att man är en sån som ska resa mellan olika geocacher och så att den som hittar vet att den ska läggas ner igen i en Ja, ny. Det är på så sätt som hon reser. ja. Och då så registrerar man detta så ni Ja, det kan finns. följa var hon är Ja, också. precis. Vi har ju en sida på geocaching.com. Och så trycker man då, den som hittar trycker in den här lilla koden som står på henne och då kommer de till vår sida där det står och kan de läsa om oss och de kan läsa om vad Sally vill göra, att hon vill resa runt och bli fotad på olika platser och att det ska skickas till oss då att vi jobbar med de platserna som hon får besöka. Ja, och så fick hon en kompis här i september 2013 var det va? Ja, En liten Leo. räven Leo Ja, ja. räven, ja just det, Ja, så han är var inte riktigt lika berest än. det. Nej. Nej. Ja, ni hade ju ett helt nyhetsprogram då när han gick Ja. iväg där och alla barnen var med, eller eleverna var med. Sallynytt. Ja, Sallynytt, ja. Ja. Och ni kan ju allt om det här med film, så det här som vi håller på med, det är ju ingenting för dig och din klass. Vad har ni för utrustning när ni filmar och så här? Och Vi gör allt på iPads. iPads, Och då så har ni någon speciell applikation där eller app som. Ja, vi använder ju väldigt många olika, men just när de har gjort sina faktafilmer till exempel, då använder vi mycket Puppet Pals. Pals, Ja, där du kan lägga in, något att komma ihåg där ja. ja, lägga in bakgrunder och så kan du fota dig själv och klippa ut dig så du kan vara med i filmen. Ja, så vem som helst kan göra detta Ja, egentligen. då kan man ju hamna på de här olika platserna där Sally har varit. Ja, just det. Så de har ju fått låtsas att de har varit där också. Till Ja. exempel på Så ni har Stonehenge inte och sådär. varit på Nej, vi Stonehenge? åkte inte till Stonehenge. Och sen har ni SoundCloud. Ja, vi Det gör lite också. sådana små radiosändningar. De har gjort det två gånger som vi har lagt ut. Det var en gång om Lund. Lund, ja. De hade fått. Där lyssnar jag på. Ja. Det var redan i ettan då hade de fått ta reda på, de ville ta reda på egna frågor om Lund. Så de ringde till stadsträdgårdsmästaren i Lund och de använde Statistiska centralbyrån på internet och tog reda på sina frågor. Någon tog till exempel reda på hur många Marie det fanns i Lund. Så fick de redovisa det med hjälp av SoundCloud. Ja, det är spännande. Berätta nu, det här alltså, det står i läroplanen eller det här, du följer läroplanen när du gör sånt här eller? Det står ju inte att vi ska blogga, för det är ju Nej. det vi gör. Vi bloggar ju om hennes resor. Det står ju Ja. inget specifikt om just det. Men det står ju att vi ska använda olika tekniska hjälpmedel och träna på att söka fakta med olika medier och olika redovisningsformer. Ja, så. Källkritik mycket, just att man ska kunna veta hur man hämtar bilder och vilka man får använda, Ja, hur just man det. anger vilka källor man har använt både med text och bild. Och jag såg vid något tillfälle så hade ni lagt in vilka förmågor som ni hade Ja, tränat och sådär. Det. ibland får de själva liksom diskutera med varandra vilka förmågor de tycker att de har tränat på. Och ibland så har jag ju valt ut att nu passar det att vi tränar på det här i svenska till exempel. Jag tänkte på den Ja. svenskan också. Jag menar, du fick igång dem att skriva redan i ettan. Så Ja. skriver de, även om det är felstavat så är Ja, det det ju. spelar ingen roll. Nej, utan de formulerar Ja. och skriver liksom.
Ligger din klass före alla andra i det här med svenskan då, eller? Nej, men däremot så hela vår skola jobbar på det sättet. Det är en forskare som heter Trageton som förespråkar att man, när de lär sig att läsa och skriva, så ska de inte traggla så mycket bokstäver med penna och så. För det ställer till det för själva innehållet. Okay. Skriver de på en dator så kan man ju fokusera på innehållet istället för formen. Ja, just det. Då lär de sig både att uttrycka sig i skrift och också blir de ju bättre på att läsa. Så det liksom rimmade rätt så bra med det här projektet. Att de fick skriva mycket på datorerna. Och främst att de får naturliga mottagare i och med en blogg. Mm. Det är ju alltid vem som helst läser, så de måste ju tänka på. Föräldrarna följer med och tittar ja, också. Och sen har vi många skolor som följer oss. Och vi kan ju ha uppåt 500 besökare på en dag ibland på bloggen. Så att det vet ju de och det är motiverande för dem. Och ni hade ju till och med språkskolan när Sally ja, var precis. På Kanarieöarna eller hur ja, det var? Jo, men vi har försökt att få in många olika ämnen. Spanska eller? Ja, nej, men beroende på vad som passar. Olika ämnen och så olika sätt att redovisa sina kunskaper. Hur kom du på den här? Ja, det kom du via geocachingen där då. Har ni många andra skolor som håller på med detta också? Eller? Är alla klasserna på Engelbrekt på det här viset? Nej. På Engelbrekt är det nog bara jag, men det finns ju lite på olika skolor i Sverige så, men jag vet inte om det är någon som har det som ett sånt stort projekt som vi har. Vad ska man tänka på när man bloggar då? Är det någonting som, något tips som du kan ge till andra? Ja, du måste ju alltid tänka på till exempel ha föräldrarnas medgivande, om det nu är så att barnen ska synas på bild. Ja, så jag det. Gjorde ju så att jag informerade på ett föräldramöte och visade exempel, liknande exempel på skolbloggar. Så här kommer det ungefär att kunna se ut. Och sen fick då de i lugn och ro hemma fundera på om de tyckte att det var okej att skriva under på detta. Så att alla... Det var ingen som tvekade? Nej, det var väl någon som ställde lite frågor och sådär. Men det var ju bara att svara. Och så blev de lugna i det. Ja, just det. Så nu tycker ju alla föräldrar att det... Det är väldigt roligt att få ta del av deras barns ja, för utveckling det här på det här ligger viset. Kvar för tid och evighet. De här Nej, den går ju att plocka bort bloggen, ja. Men det tänkte jag nog inte göra. Nej, men jag menar, det kan vara kul för dem när ja, de absolut, växer upp. Ja, absolut, återvända till det. Också, liksom, och se tillbaka på vad de gjorde och så här. Ja, men det blir en väldigt fin dokumentation av deras kunskapsutveckling och följa och se vad som har hänt. Mm. Finns det några gränser för vad ni lägger ut på nätet? Har du fått säga sånt att nej, men det kan vi inte skriva eller det kan vi inte lägga ut? Jag vill inte riktigt hamna till de situationerna där man har behövt. Det är vanligt sunt förnuft. Ja, senare. Precis. Ja, det är härligt med lite sunt förnuft då och då. Ja. Och sen var ni med i den här tävlingen då, Sverigetävlingen, något som heter Webbstjärnan 2014. Ja. Och då fick ni silver med motiveringen, och jag läser innantill här då. För en angenäm blandning av bilder och video som är enkel att ta till sig. Här syns många aspekter av lärandet, och både skapande och deras glädje lyser igenom i inlägg och kommentarer. Och en fin motivering. Ja. Ett gott betyg till dig. Ja, det var roligt. Och till barna. Ja. Vem är det som ordnar den här tävlingen? Det är en... Jag vet inte, en stiftelse eller .se heter de, webbstjärnan.se, och de jobbar ju för att fler skolor ska arbeta och publicera på webben. Och så tillhandahåller de kurser och handledning, och man kan vända sig till dem om man har något problem eller inte vet hur man ska göra något, så är de jättesnabba med support. Ja. Så de helt enkelt tar in fler skolor i internet. Ja. Vet du vilka som sitter med i juryn och som bedömde det här? Vad är det? Folk från stiftelsen? Ja, precis. Och det är ju ofta gamla lärare och sådana som har... Gamla lärare? Nej, inte gamla, men som har tidigare jobbat erfarna som lärare. Ja, just det, ja. De var ganska unga. Ja, du... Det bidraget som vann, vad var det för bidrag då som klodde Borås här nu? Det var Busiga barnen heter de. Det var en tredje klass ja, i Skåne. Och jag tror att de var väldigt regelbundna med sina inlägg och det var liksom flera i veckan, medan vi gjorde lite större inlägg som kom mer sällan. Det skulle väl kanske kunna vara en anledning.
Ja, så det får vi ta till oss till nästa år. Ja, nu får ni bättre vässa er här nu då för ja, nästa år. Vi har redan planer. Ja, jag skulle tro det. Ja. Skulle tro det. Ja, nu vet ju alla tittare här vem Sally och Leo är och de går väl in på bloggen här hoppas jag. Man skriver bara Sally på äventyr. Nej, Nej. adressen är Ja. www.sallisaventyr.wordpress.com. Okej. Oj då. Det Men måste man nog gå in och jag titta. körde på Om det går sökfält. också att Det går. googla så Ja, kommer så du. kommer man in där. Man googlar, ja. Ja, vi brukar prata lite väder på slutet här. Det ser ju lite muligt ut här nu, men det skulle ju bli fint väder. Är du ute och geocachar i helgen, eller? Nej, det blir det nog inte. Nej, utan du stannar hemma. Ja, vi får se. Ja, vi tackar så mycket för idag och så ses vi nästa vecka och då blir det väl någon livesändning har Göran för sig. Så att, vi får se. Vi ses nästa vecka. Tack och hej.